Innan vi börjar skulle jag vilja bjuda på en liten karamell. Nej. Eller sen skojar med mig, jag vill inte. Jag skojar inte. Jaha, var ingen bra smak. Jag tror det här är tvål. Ja, jag har tvål. Gå fram på pröten. Nej. Mm. Nej. Öronvax tror jag. Ja, vad tror du? En sak till innan vi börjar videon. Jag ska öppna min öl. Hur smakar? Min Harry Potter-öl. Ja. Den är det är ingen alkohol i den, så jag hade ingen öppnare. Det kommer att hända. Är det så lätt att öppna tänderna? Gud vad jag slår sönder mina händer. Alltså, är det socker igen? Ja. Du har alltså sparat den här texten, eller? Ja. Nej, det är bra. Nej, men du vill smaka. Nej, jag vill ta den. Nej, det är god. Jag har inte kolat oss. Vi kan dela på den. Mm. Redbull kan inte ha det, för inte Harry Potter-världen. Hej och välkomna tillbaka till en ny Harry Potter-video. Det här är den tredje Harry Potter-videon som vi gör, så det här kommer vara frågor från film nummer 3, alltså Harry Potter fången från Azkaban. Tyvärr bara frågor från filmerna då. Samma. Tycker du att den här tröjan är fin? Nej, jag tycker inte att den är fin, men jag tänkte att den var Harry Potter-aktig. Innan den var lite Harry Potter-aktig. Eller vad menar du, den här brukar vara när jag går ut och äter på restaurang? Okej, vi kör igång. Det är frågor. Ni kommer få varsin tavla. Tack. Och penna där ni ska teckna era svar. Okej, den första frågan är: hur tar han sig från sin morbror och mosters hus till den läckande kitteln i början av filmen? Efter han har blåst upp sin faster och allt det här. Flygande cykel och buss. Jossan, rätt. Det är flygande cykel. Men jag kommer ihåg. Buss. Nästa fråga. Vad händer på tåget på vägen till skolan? Nu tog han inte bussen. Bussen tar han ju till den läckande kitteln. Men sen åker han ju från perrongen 9 och 3 kvart till skolan. Vad hände på skolan? På tåget med. Ja! Du har svarat bomb! Bomb! Och du har målat en dementor, fattar jag. Dementor var det. Ja, det kommer. Och Harry blir så rädd som svimmar typ. Ja. Nästa fråga. Har du ens ätit på din godis eller? Jag tuggar på den så luktar. Jag kan lukta på den lite. Okej, nästa fråga. Vad heter den nya läraren i försvar mot svart konst? Okej, får jag be om era svar? Du har svarat Snape. Och du har svarat Lupin. Och ja, det är rätt. Har Jossan rätt? Snape vill ju gärna ha... Han vill gärna bli lärare i Kristall och Svart. Så det ser lite ut som honom i det gör det faktiskt lite. Ja, det gör du. Okej. Men vad är professor Lupin? Vad är han? En, två, tre. Varulv. Lärare. Men du har ju lite rätt, men kommer du inte ihåg, vi kollade på filmen igår eller vad? Är det sant? Vi kollade på filmen igår för hon skulle ha chans. Men det är lugnt. Kollade du ens? Nej, jag kollade inte mycket. Vad var det för något då? Varulv. Vad måste man göra för att kunna öppna böckerna som de har på Hagrids lektioner om magiska djur? Okej. Trolla, klappa. Jo, sådana rätt. Man måste klappa boken. Jag var nära. Men den här kanske du kan nu. Ja. Vad är vingfåle för djur? Flygande fågel. Fågelhäst.
Jossan, vi måste säga att vi får faktiskt ett halvt rätt. Nu räknar vi inte riktigt poäng så, utan vi vet ju redan vem som kommer vinna och vem som kommer förlora. Men varför får ett halvt? Han är en hippogriff. Och det är typ en blandning mellan fågel och häst. Ja, men jag tror menar du borde... Ja, men, det, men alltså du får jag tycker att det är ju rätt liksom, men det heter liksom hippogriff. Men ja, det var jättebra. Vad förvandlas en boggart till? Och vad förklarar jag är det? Boggart, det är ju det de har i på lektioner i Svanens flattkonst, kommer ut genom ett skåp och förvandla sig till någonting. Det blir olika. Jag kan! Nej, men det blir olika för varje människa. Ja, men jag är klar. Det du är rädd för, det de tänker på. Ja, men alltså det... Ja, men alltså det är nästan, alltså du har ändå snappat upp någonting där, känner jag, för att det är ju det de är rädda för, men de ska tänka liksom på något. Var det inte där Snape kom ut med hans mormors kläder? Jo, men först kommer den ju ut som Snape och ja, vi hade ju spelat en ingen stoppade och sådär. Men nej, men alltså jag tyckte ändå du vi tar nästa delvis rätt. Vi tar nästa, ja. Ron blir ju indragen av en hund i Piskar Pil, tror jag, det är då han ropar Ron! Ron! Okej. Vem är hunden som drar in honom i trädet? Sirius Black. Och det ser ut som att det är han som målar. Ja! Det är inte Snape. Han har lockat och jag fattar. Jag är med dig. Ja! Det är rätt båda två. Nästa fråga. Vem är då Sirius Black till Harry? Han är någonting åt Harry liksom. På vilket sätt är det, har de en koppling? Du har svarat nu föräldrarna. Tänker du att han är både mamma och pappa? Nej! Han har någonting med dem att göra. Okay. När han var liten. Gud, far och föräldrarna har någonting att göra. Men alltså jag... För jag din nivå mina. Så måste jag... För jag har sett filmen igår. Ja. Det är så svårfattat för autismhjärna. Ja, det är det faktiskt, att man får jag tänka. Kan fatta. Man får tänka att hon är fet konstig hjärna. Ja, ärskläpp. Ärskläpp. Okej. Vart leder gången från Piskande pilträdet? Vart kommer de när de följer gången? Okej. Spökhuset och en trästuga, båda får rätt. Det är ju, vad är den heter, spöken i stugan. Och den är ju ur trä, var det? Ja. Vad kallas en häxa eller trollkar som kan förvandla sig till ett djur? Det ska ju finnas en lista, alltså trolldomsministeriet, alltså de måste ju ha en lista på alla de som kan förvandla sig till djur. Men det är ju några här då i den här filmen som inte finns med på den här lista. Den har med att det är smyg, kan man säga. Men det heter någonting i alla fall när man kan förvandla sig till ett djur. Åh gud, jag svarar mig. Det gör ingenting om man inte har alla rätt och så. Nej, jag vet inte vad det finns. För det har inte jag heller fått om jag... Nej, men nej, du behöver skriva någonting. Nej, jag har inte heller fått alla rätt. Jag har fått ett frågor. Ja, du borde... Nu får du fel båda två, för det heter ju animagus. Djur, uff. Det är ju som ett djur och gran. Det var en halv. Och nu har vi kommit till den sista frågan. Hur kan Hermione? Hermione? Oh my god, så jävla kul! Okej. Sista frågan nu. Hur kan Hermione läsa så många ämnen samtidigt detta året? Du såg aldrig så långt på filmen, så att... Man kan säga att det här är som i skolan, när man får ett läxförhör sen efter man har sett filmen. Det är ungefär det jag gör med dig. Det vill jag allmän bildning, tycker jag. En, två, tre! Halsband som åker i tiden. Och du har målat halsbandet där? Mm. Nej, men då får båda rätt, för att vi svarade ett halvstam. Det är ju då en tidvändare hon har och reser i tiden med. Det var den jag målade. Det var den du målade, såklart det var. Men tack för att ni deltog. Och jag tror det var allt. Ja, det var allt. Jag tror vi har en vinnare. Jossa, grattis. Ska du vara med i videon? Hallå. Säg hej då.
Tack för att ni kollade på den här och kommentera gärna om ni vill ha en till video. Eller gillar den här videon så kommer upp en del 4 också. Vare sig ni vill eller inte. Jag har ju en liten fjärdedel. Det är 3 delar. Ja. Tack för att ni kollade, glöm inte att prenumerera på deras kanaler. Hejdå. Hejdå.